Hej, jeg Danseli og jeg arbeider for Sjåsane. Det er for å fiske, så nå får jeg rikka trave og agn til. Hette traven vi får nøyde det. Og når han kaster vekt på 21 gram, og så har vi spil her ved 0,30 nylon, og det helter en 20 kilo, og så han bremsa spilen her, så kan man gjøre at det gjør etter, så det ikke slittner hvis man så heppen av folk som tyngre enn det. Så derfor at da fiskar vi agnet til bottene først, og så kører vi der lotta her, får dri nylon jokken eia, så snärar vi ett schäfer. Och så ska enden in och i eia här efter. Så läs. Så kan man byta till att köra nylon, ja, det är väl det man för själver. Det är vi det sort. Eia her til hudgen. Så kan jeg nylon jøkkenen her etter. Snæra hetta en 5-4. Så har vi denne bukt her. Til hudgen. Så har vi buktene. Jøkkenen eia. Smodjene over hudgen. Og stramma til at. Så er hukeren klar her. Og lotter her. Nu för att fiska så skulle det snäva agn vi också. Man kan bruka allt möjligt slag, man kan bruka räkor, kock, fly och höggeslok. Därför så brukar makrel. Och här är så en hel makreler. Och som ett av bästa skera ett och ett agn så kvarst att det fiska. På andra mata så jag så ett av träet. Men ofta då man fiskar så blir makrelen så blöter. Så mer då man bättre skera allt. Beina ved, årene og ordentlig tinaver. Så takker vi løsa flætje av hinnarsøyne. Omkrausen og agnen tjokken blir ganske sint stor, så vi gjør ganske såleis. Såleis. Fint. Så har vi dag. Så nu klart det för att regna. Ja, så nu får vi så regna kommer vi akne först. Og vi er støtt i Vestmanna, og for å vite om også er her som bor i dra. Og da slår sløntja, så tar vi en peitjefingring om nylondet, opp mot travene, åpner bøylen, og så slipper man ut i makarra sted. Og så bare leta det søkka. Her er nok så djupt, det er ofte at man stender i en kai. Så leta vi nylondet renne ut. Så og det viktigaste har vi vet om man fiskar till tål. Så man vet omgående, man kan få fisk beina ved, men det kan ikke enga lengt og kvart så får man slett ikke. Og det er vanligere røpt onkel og reiv. Så en liten seier.
Så att han lite sig. Jag visste man kommer in emot det så får man smasa i beina vid. Seien där pilka agne kött sånt. Och kan nytt agne. Så här var av beina vid. Det är lite smasa här. Lite också större här. Det är öliga smått i det. Så krötjar han av. Utan att skia han för nek. Och det är så. Och det är samma stötten. Ja, nu har vi så varit Västman och fiska och här var bara så smått att få. Nu kom natt till havnen och för att röjna och ner för Kjolsan och vet inte om några friar i det här. Så yes. Här var efter en liten sommarsäger. Det är så lite till att täcka. Så. Det var en. Jag är inte friare än inne. Hämta täcka vet. Det vanliga man gör när man täcker fisk som man ska bruka så blir man att plocka det på ena vägen. Så kör man ner hämta fram vid tocken och ner här. Så är det. Ja, så rätta krivja. Så sprätter man en bit åka på ner, sprätter rätter. Och säger kan man sprätta sin långgrätt. Så öppnar man bokhållen ner och så kör man fina liver. Liveren hon reisende gå. Bär på brej och att vi säger någon. Här skogatnar, mägen, gatnar. Och så har vi ett som igen här. Det är det som gör att fiskaren kan flauta i sjön. Fiskaren han är tyngre än käckvaren och då är så sacker han. Och så måste hitta här om inte hjärsta är det. Här är hjärsta. Så må vi lycka sprätta och i mejan hitta vad han äter. Här sitter vi en rikve av tröttlanägg. Det var synteskek. Det är så som minner syndromen flia. Sitter ofta och tära tonklon och sånt. Men hästen han är väl oförare att pilka där av, det må man säga. Och så kryver man, då täcker man bara och ger och så halar man alltid ur. Så läs. Och ska man ha hött i av, rätter man det vanliga santa av och så skräger man det av. Är det större fiskar så sker man ofta hött i av. Ja, annars man hickar när det är här har vi milten näsna och här har vi gattle. Och hvis man teker hötta, skjären i roi, så in i roi här är lite nitron här. Ja, här är en nitron. Och nitron, det brukar han till att hålla balansen av i. Och han träsna parster av hörnene, samman vid mistrykene, så är nitron och summen till allt han parster av hörnene. Och när som kan fisk, det tar nitron ur och så sucha det kan alltid fisken över. Det är alltid skränan på tandmata. Och i gamla dövån tar platte bötten och samlar sig nitrer, så helst vaxna isne. Och så spalter man nitrer i hänte. Och det är fyrir sig på att han hatt att hvis nu motspelaren har 5 i håndene och är inte troj, så är det 2 vid synar av. Så skulle det betala 2 nitrer för månaden. Och så skulle jag få tøyina gänga vi ta. Nu här näsaglockar som man tävjar vid. Och så inte minst att det är tocknen här. Det är tockna boar som att det är tockfyna tockna blöjna sitter av. Och här syllar fiskaren check och jocknen och så är upptäcker han surevne.